Här har vi procentuell förändring. Någon köper en begagnad moped och har en formel som beskriver värdeminskningen. Så hur stor är värdeminskningen i procent per år? Och då gäller det att känna igen formeln för procentuell tillväxt eller avtagande. Och den... Så där brukar är ju grundformeln. Där det y är det nya, c är det gamla, a är förändringsfaktor och x är tiden. Så alltså är det den vi ska fokusera på. Och om förändringsfaktorn är 0,8 så betyder det att 80% är kvar efter ett år. Det vill säga det minskar med 20% per år.